Hej och välkomna till Arge Utlandssvensken och till min serie om Sveriges regenter, tredje avsnittet. Och idag så ska jag tala om Anund Jakob. Men innan jag gör det så skulle jag vilja tacka alla som tittar på mina videor, alla som prenumererar. Och om du inte redan gör det så tryck på prenumerera-knappen, tryck på klockikonen så kanske du får ett meddelande från YouTube när jag lägger upp nya videos. Men som huvudregel gäller att jag lägger upp en ny video varje vardag från måndag till fredag. Och ibland lägger jag också upp video under helgdagarna. Så gå gärna in en gång om dagen och titta vad jag har lagt upp. Kommentera gärna. Dela gärna mina videor, den här och andra. Tryck på gilla-knappen. Och om du vill stödja mitt arbete så går det också bra. Och hur man gör det står i den lilla rutan under den här videon. Så med det sagt, låt oss tala om Anund Jakob. Anund Jakob föddes något av åren 1007, 1008 eller 1009. Enligt den isländska historikern Snorre Sturlason så föddes han på Jakobsmässoafton, det vill säga den 24 juli. Vilket ska ha inspirerat hans föräldrar att ge honom namnet Jakob. Eftersom svearna inte var nöjda med att barnet enbart fick ett kristet namn så gavs han också namnet Anund. Anund Jakob var son av Sveriges dåvarande konung Olof Skötkonung och hans drottning, obotritiskan Estrid. Obotriterna var ett slaviskt folkslag. Och Anund Jakob tillhörde liksom sin far Erik Segerkjells ett. Enligt nyss nämnde Snorre Sturlasons bok Heimskringla så ska Anund Jakob ha utropats till konung redan 1019 efter att hans far Olof Skötkonung blivit avsatt. Antingen för att de hedniska svearna var missnöjda med att ha en kristen konung eller för att de var missnöjda med Olof Skötkonungs krigföring gentemot Norge. Denna uppgift är dock osäker och andra isländska källor, oberoende av Snorre, uppger istället att Anund Jakob blev konung vid sin fars död, det vill säga 1021 eller 1022. Den tyske historikern Adam av Bremen skrev om Anund Jakob att ehuru han var ung till åren överträffade han alla sina företrädare i visdom och att ingen svensk konung varit så älskad av folket som han. Detta tyder på att Anund Jakob som konung ska ha gynnat Bremens ärkestift. Anund Jakob skickade hjälptrupper till Norges konung, Olof den Helige, för att bistå Norge i slaget vid Helgeå, ett slag mellan Norge och Danmark. Den danske konungen Knut den Store gick emellertid segrande ur detta slag, ett slag som inträffade år 1025. Anund Jakob ska också ha bistått såväl nyss nämnde Olof som dennes son, Norges konung Magnus den Gode, under stridigheter i Norge. Ingvarståget, en berömd färd i österled, organiserades under Anund Jakobs regeringsperiod. Denna färd organiserades av Ingvar den Vittfarne, vars farmor ska ha varit dotter av konung Erik Segerkjell, Anund Jakobs farfar, och i så fall så var Ingvar Anund Jakobs kusinson. Anund Jakob lät liksom sin far Olof Skötkonung tillverka mynt i Sigtuna fram till cirka 1030. Efter Anund Jakob upphörde den svenska myntningen helt och återupptogs först efter ett sekel. Anund Jakob dog cirka 1050 och efterträddes som Sveriges konung av sin äldre halvbror Emund den Gamle, som nästa avsnitt kommer att handla om. Anund Jakob var gift med Gunhild, som överlevde honom. Och med henne så hade han dottern Gunhild Anundsdotter, också kallad Gyda, som 1047 eller 1048 gifte sig med Danmarks konung Sven Estridsson. Deras äktenskap upplöstes dock 1049 på grund av förnära släktskap makarna emellan. Gunhild Anundsdotter levde ännu under sin halvfarbror Emunds regeringsperiod under 1050-talet. Och som sagt, nästa avsnitt i denna serie kommer att handla om konung Emund den Gamle och detta avsnitt kommer i början nästa vecka. Men redan imorgon så kommer det en ny video och tills dess så önskar jag er en bra dag.